Ja, välkomna till Villa Lidköpings webb-tv. Meningen är att vi ska presentera lite aktuella intervjuer här under säsongen. Och först i ledet är vår klubbchef Jonas Johansson. Om vi börjar med det sportsliga. De första 45 minuterna på den här säsongen var inte så där lysande precis. Det var väl inte riktigt vad vi hade hoppats på att få som bekräftelse på var vi stod någonstans. Utan det gick lite tungt för oss periodvis där. Men sen i andra halvlek blev det ett helt annat lag. Ja, tycker jag. Vi skapar ganska mycket lägen även i första tycker jag. Men vi har svårt att få dit bollen. I andra så tycker jag vi kommer mycket högre upp i banan på Sandviken. Och de får inte alls tillåtelse att bygga spel så som de vill. Du är ändå i stort sett nöjd med premiären. Jag får inte glömma bort att Sandviken är ett av världens två bästa lag just nu. Och vi faller förvisso med två bollar hemma mot dem. Men jag tycker vi skapar oerhört många lägen. Och med rätt skärpa i avsluten så hade vi nog kunnat ge dem en ordentlig match. Och varken föreningen eller spelarna är nedslagna efter det här? Nej, det är första matchen på säsongen. Och det är klart att vi önskar att vinna alla matcher givetvis. Men vi får inte tappa modet, utan det är en ny match på onsdag uppe i Stockholm mot Hammarby och då ska vi vara på tå igen. Ja, det väntar två riktigt svåra bortamatcher i nästa vecka. Det är två tuffa bortamatcher och jag skulle vilja säga att det finns inga lätta matcher överhuvudtaget i den här serien i år, utan det kommer vara oerhört jämnt. Och ska vi vara ett av de fyra främsta lagen, vilket vi har som år, så gäller det att vi presterar på toppen av våra förmåga match efter match. Sen måndagen 7 är det dags för nästa hemmamatch då Gais kommer hit. Jajamän. Vad kan vi vänta oss då? Ja, förhoppningsvis blir det en stor publik och en härlig inramning precis som det har varit på matcherna i Sparbanken Lidköping Arena de senaste två åren. Och förhoppningsvis så spelar vi hem två nya poäng till Lidköping och i våran tabell då, där vi klättrar uppåt och vi kan bjuda på en bättre underhållning än vad vi gjorde under 90 minuter senast. Det kanske gjorde det i 45 minuter, men nu ska vi bjuda på bra underhållning i 90 minuter. Publikmässigt sett, säger du det, måste du också vara nöjd med premiärpublikens nästan 2800 trots att det var tv-sändning? Absolut. Vi hade förvisso dryga 4000 i fjol, men då hade vi en enskild kund som var här med 1000 stycken anställda och det är klart att det gör tydligt resultat på publiksiffran. Tar man bort de där 1000 så var vi nästan uppe i fjolårsresultatet och då hade vi ändå en tv-sändning nu, så att det var en bra publiksiffra. Det kommer att bli mycket bandy i tv den här säsongen. Hur ser du på det? Oerhört positivt givetvis. Det stärker våran produkt bandy, svensk bandy stärks utav detta och blir känt för den breda massan i Sverige, vilket är jättepositivt. Sen att man har valt Villa i så många sändningar är också extremt positivt för oss, för att det stärker ju Villa som varumärke och fler kanske anammar Villa som sitt lag. Marknadsmässigt har du märkt inför den här säsongen att det är fortfarande ett jättestort intresse, inte bara här i Lidköping utan för Villa Lidköping i allmänhet. Ja, intresset är relativt stort fortfarande. Vi har inte märkt någon minskning, utan snarare att det är fler som väljer att gå in och marknadsföra sig tillsammans med oss. Och nu när det blir mer mediebevakning också så hoppas vi att intresset ska öka ytterligare givetvis. Ja, mediemässigt var det ju fantastiskt där i Sandviken-matchen. Sällan vi kan få så mycket folk från olika medieföretag. Absolut, det var ju 22 reportrar här på matchen i tisdag, så det tror jag att jag aldrig har upplevt, inte ens på semifinalmatchen, utan det var ett jättestort intresse och både riksmedia och lokala medier var här på plats och givetvis tv och radio sändningar också då. Så att jätteroligt och det visar också på att vi har en spännande och rolig produkt att leverera ut till både media och övriga gäster. Jag tycker det är en perfekt avslutning.